Gustav? Hur länge hyr vi? Vad gör vi nu? Vi ska försöka få på det här släpet. Klockan 6:30 så har jag sagt att vi kommer att plocka upp och börja det här med. Ja, nu giggar vi inför spelningen. Jag har precis kommit hit. Oskar och Jesper har kommit. Ja. Den ska upp. Den stora. Kör vi. Precis, fått käka lite och snart ska vi upp och spela på scenen här på folkhögskolan, Ölands folkhögskola. De sitter där nere på golvet så vi kan se om vi får dem att resa på sig. Det är mitt största mål just nu. 1, 2, vapenbröder, tuff, tuff! Vem finns? Det är Svett. Bra läge.